Hejsan, jag heter Petter Hansson, akademichef i IK Sirius. Vi har nu öppnat upp intresseanmälan för vårt U13 2022. Det är riktat till spelare födda 2009. Spelare kan söka sig från IK Sirius ungdomsverksamhet eller från andra föreningar i Uppsala. Vi har två stycken spelare i IK Sirius A-lag i dagsläget som har gått den hela den långa vägen med start första året i IK Sirius Akademi. Det är Jamie Roche och Hannes Veje. Vi har nu även öppnat upp intresseanmälan till vårt U14 spelare födda 2008 och vårt U15 spelare födda 2007. Läs mer och anmäl er på vår hemsida.